40, 7, 8, 30 och 12. Ursäkta mig att jag lägger mig där, men alltså, det heter inte 30 och 12, va? Det går inte. På det sättet kommer man aldrig till 100. Nej, 39 är det mesta, och sen kommer 40, och så 41, och 42, och 43 och så vidare. Vi leker inte kurragömma nu. Vi leker affär. Åh, förlåt mig så hemskt mycket. Nu trampar jag i klaveret igen. Ja, alltså det ska vara en affär här då. Ser du väl? Jo, nu ser jag. Jo visst, det är ju en typisk affär. En fantastisk affär skulle jag vilja säga. Titta här, va? Här är flaskställ och allting. Visst, det är ju otroligt här. Men du har inga kunder? Jo, en. Var är den då? Där, hon parkerar bara bilen. Jaha. Kronor. Pling! Stopp. Vad är det för pärre? Är det mina pengar? Växel såklart. Automatiskt. Jaha, jag förstår. Men hörni, ni pratar ju inte med varandra. Nej, det tar för lång tid. För lång tid? Ja, det är snabbköp. Ja. Jag sneglar allt lite på henne. Sneglar? Vadå för? För att inte sno något från hyllorna. Nej. Alltså, det är otroligt. Alltså, vad det är annorlunda. Det var annorlunda på min tid alltså. Då gick det i affär på ett helt annat sätt. Hur då? Jo, nu ska vi se. Om ni flyttar på det så ska... Sådär, va? Nu ska vi se. Nu står jag här, va? Här bakom disken. Nu är jag... Ja, nu är jag. Nu är jag handelsman, va? Jo, sådär, förstår du? Där, handelsman, så där, va? Och så ni är fruarna Pettersson och Lundström. Och så kommer ni då, du kan ta den där lådan där, va? Och du tar den där hinken, det är bra. Så kommer ni in och så säger jag så här: God morgon, så roligt att se så charmanta damer här på morgonkvisten. Vad får du lov att vara idag? Vi har nyrökt böckling, 50 kilo. Vi har färska äpplen här, röda äpplen till jul alltså. Och vi har rädisor, färska, alldeles färska. Här har vi en prima korv, salamikorv så att säga. Varsågod att smaka där, sådär, ja. Och varsågod att smaka där, sådär. Ett litet päron, kanske det var bara som efterrätt, va? Det är bra, så att säga. Och här har vi en ost som är alldeles otrolig. Alltså den är så att säga lagrad, så den liksom kryper av sig själv framåt. Åh, den är fantastisk. Hoppsan, det tappar jag pennan. Jag vet inte fan, vi fortsätter ändå. Och här har vi en saft. Det är en inlagd saft, att säga. Saft på sill. Det är en sillsaft, alltså. Men det kan man inte dricka, men det är väldigt bra att loppa sill i. Man kan ju fortsätta egentligen. Och här har vi små gurkor.
Det ser upp, det ligger någonting här och skräp. Det ligger här och delar. Måste de ligga just ja. Här? Jag tycker verkligen att tänka på att frågan snubbla och bryta benen av sig. Aldrig en vika slarviga här huset. Vad är hela friden? Snälla hem, hjälp mig. Jag har tappat mina glasögon. Ja, men det är samma friden. Bussen. Alla har bråttom. Vad är det vi letar efter? Mina glasögon. Jag ser inte ett dugg utan dem. Nej. Det är så förskräckligt mycket äpplen i vägen här. Man ser ju ingenting för det. Men vänta, här är de. Titta. Det var bra. Här är de. Sådär. Tack. Ska vi se sådär? Ja. Så var det lätt. Tack. Och tack så mycket. Ja, nu ser jag mycket bättre. Jaså, det är brevbäraren. Ja, jag kunde väl tro det. Jag kunde precis tro det. Jag tror, vadå? Ja, han brevbäraren är ju lite tokig. Ja, det är bara de tokiga i det här huset som har vett att hjälpa en halvblind stackare på fötter. De andra, de bara kliver över en medan man ligger där. Jaså, jag är lite tokig, ja. Ja, det. Det var inte min mening att såra inte. Nej, men jag menar att det är en som ger sig tid att leka affär med småflickorna. Han måste ju vara lite baket. Nej, men himmel och pannkaka. Alla mina fina juläpplen har ju trillat ur. Ja, så det är herrns äpplen alltså? Ja, visst. Ja, det är Fornberg. Jaha, det är Josefsson, Gary Josefsson. Ja. Ja, så Fornberg är på sexan. Ja, jag tänker att jag inte visste då. Ja, det är ju inte så märkvärdigt. Jag menar, jag är ju aldrig hemma så han har väl aldrig sett mig. Nej. Fornberg som har frukt- och grönsaksaffären i stugan där vid viadukten. Ja, har. Hade är nog rättare att säga. Ja, vi ska ju bort nu efter jul. Jaha. Ja. Jag ska ta och hjälpa till. Jag är ju lite tokig som sagt. Ja, det kan jag säga honom att det finns ingen affär som säljer så röda äpplen som min. Men vad spelar det för roll? Nu ska vi ju bort. Alla människor ska ju handla i snabbköp nu för tiden. Det är för sorgligt egentligen. Vad händer sen då? Ja, gubbar min och jag får väl sitta där och glo vi. Om inte... Ja, det är så här att jag väntar ett brev idag. Och det kan nog ändra en hel del där. Jag vet inte, vi måste lägga äpplen eller någonting. Ja visst, påsen är alldeles sönder där. Vänta, jag har det. Vi tar den här. Jag har det, jag har det. Det är alldeles vänligt. Det är tur att det finns snälla människor. Så där, det ligger de där. Tack så mycket, tack för vänligt. Det viktigaste med färskvarorna, posten den ruttnar inte om du får ligga och vänta några minuter. Just det, så det är påsen här, då ska vi väl ta med ena äpplen. Det är bättre att ta bort det här så att det inte skräpar ner. Lägg allting här i så. Ja, det kan jag göra. Tack, så där ska vi upp det här. Ja, det var väldigt, väldigt hyggligt att ta honom. Tack. Titta! Vad är det? Det är nog bara skräp. Kom, vi slänger i pannrummet. Men titta, det är ju brev. Åh, han har tappat dem. Stackars Gary, vi måste åka efter honom. Kom.
Jag har alltid tyckt att folket här i huset har varit trevliga och snälla, men nu är jag böjd att hålla med Fornberg. Mina riktiga elakningar. Vadå? De har tagit all posten för mig. Det var det värst. Sitt ner. Sitt ner. Ja. Postmästaren kommer att bli vansinnig. Ja. Jag menar, det sista en brevbärare får göra, det är att lämna sin post. Ja, just det kan man säga. Ja, men det kanske inte är så farligt. Jag menar, några brev och några tidningar. Ja, man kan inte säga så, Fornberg. Det kan vara väldigt viktiga brev också. Ja, det kan. Viktiga brev? Mm. Menar brevbäraren att om jag väntar ett viktigt brev idag så får jag inte det då? Mm. Nej, inte om posten är stulen. Vad är det, Fornberg? Ni är alldeles blek. Ja, förlåt mig, jag känner mig lite... Vänta, jag ska hämta ett glas vatten. Så där, ta det där. Så det är väl inte hjärtat, va? Vad är det som är så upprörande då? Låtsedeln? Ja, låtsedeln. Jag berättade ju om vinsten alldeles nyss. Ja, jag som skulle sopa bort alla era bekymmer. Ja, just det. Det är så här alltså, att min fru och jag, vi köper varannan månad 2 lottsedlar. Ja. En åt oss själva och en åt sonen som bor i Delsbo. Ja. Och han i sin tur köper 2 lotter varannan månad, en åt sig förstås och så en åt oss. Ja, jag förstår. Ja, så blev det ju vinst då häromdagen. Ja, inte högsta men rätt stor alltså. Ja. Ja, han skickade lottsedeln i brev igår. Oh. Ja. Och jag skulle ha det här brevet idag alltså. Ja. Ja. Och jag menar, utan lottsedeln så får ni inga pengar. Ja, hur ska jag kunna berätta det här för min fru, hon som hade glatt sig så? Ja, det är mitt fel. Nu har jag förskingrat era pengar också bara för att jag inte sett upp. Ni har rätt, Fornberg. Jag är tokig. Jag är en odugling. Jag är en odåre. Adamsson. Det kan vara det här brevet. Står Adamsson på det då? Det vet jag inte, för det står på skrivstil. Det står Adamsson. Hur vet du det? Du kan ju inte heller läsa skrivstil. Nej, men det står på dörren. Vad dum du är. Ja. Nästa! Nå, ta det inte personligt. Ta vattnet här och torka tårarna nu. Ja, men det var ju när Gary skulle vara snäll mot mig som väskan blev liggande. Ja, men Gary har ju varit så snäll mot mig och allting. Men det kommer inte pengarna tillbaka då. Jag var säkert inte vara brevbär längre. Postmästaren får veta det här så kommer han att betrakta det som tjänstefel. Så ska jag betala tillbaka pengarna också, men det kan jag inte just nu. Hur mycket var det? 60 000. Tyst. Hörde ni? Vadå? Ja, visserligen ser jag lite illa, men hör, det gör jag. Och det här ljudet, det påminner mig om något. Vadå då? Om brevbäraren. Nej, det går ju inte. Jag sitter ju här och...
Posten har kommit. Nej, det går inte. Jag är ju här. Det är ju jag som är posten. Ja, vi ska se. Titta. Låt se den. Ja, vad säger ni nu då? Då säger jag. Jag måste komma tomt.